Jaha, hörni, varmt välkomna hit till det här seminariet. Vi hade ju tänkt och hoppas på att vi skulle ha lite media här också, men jag känner så här att vi har ett väldigt intressant program. Så vi kör det i alla fall och vi kommer att filma det. Bara så det är en som står upp här och pratar också. Lägga ut det på webben här efteråt. Jag är ju då Göran Hägglund, landshövding i länet som många känner till. En av dem som har varit med och skrivit under den överenskommelse som vi gjorde för några år sedan här i länet. Med Östersunds och Åre kommuner, med VM-organisationerna i Åre Östersund, med Länsstyrelsen, Region Jämtland här i Dalen och World Championship Region. Och för att börja historien lite längre tillbaka så när vi då för 4 år sedan ungefär hade fått 2 VM. Det vill säga vi visste att vi skulle arrangera 2 VM i Åre Östersund och några veckors mellanrum. Så satte vi oss ner gemensamt och funderade på vad kan vi göra då som är lite extra. Och det gällde inte bara hållbarhetsfrågor och så, utan vi försökte ju verkligen strama upp hela arbetet med planeringen inför mästerskapen och hur vi skulle samverka för att ha så många som möjligt involverade redan från början. Och för vår del till exempel på Länsstyrelsen var det viktigt att säkerställa att alla våra handläggare som på något vis skulle vara berörda av ärenden som hörde till VM skulle förstå liksom hela kontexten. Det rör ju allt till exempel ifrån behovet av kanske nya vattendomar för snötillverkning till kulturmiljöfrågor, till planärenden och mycket, mycket mer. Så vi började ett gemensamt arbete där vi insåg att det är ju väldigt bra om alla sitter vid samma bord ända från början. Kommunerna, VM-organisationerna, regionerna. Och där tog det sin start. Sen började vi ju då resonera om utifrån det arbete som vi har i länet. Ni vet att vi har ju en klimatstrategi som togs för ett antal år sedan. Och vi har ett klimatråd där ju Länsstyrelsen och Region Jämtland Härjedalen delar på ordförandeskapet vartannat år. Och i klimatrådet har vi ju nu någonstans 60-70 medlemmar. Olika företag och kommuner och organisationer som har valt att vara med. Med den övergripande politiska visionen att länet ska vara fossilfritt år 2030. Och det är ju en rätt tuff utmaning. Därför att tittar man på hur det ser ut hos oss så är vi ju en stor nettoexportör av miljövänlig energi. Vi producerar ungefär 14-15 terawattimmar energi i länet, det är framförallt vattenkraft och vindkraft. Och vi gör av med ungefär 4,5-5 terawattimmar i huvudsak på transporter. Och transporterna är ju, som ni ju alla vet, inte i första hand miljövänlig el, utan det är ju fossil, har det fossilbundet på många sätt, och framförallt de tunga transporterna. Så det är den stora utmaningen vi jobbar med att se hur kan vi då hjälpas åt och göra det möjligt att använda både evenemang och andra saker som vi är duktiga på i länet för att lyfta det här ett steg till och visa på möjligheterna i att kunna också erbjuda fossilfria transporter. Så då blev det en ganska logisk följd av det här resonemanget att vi varit överens om den här överenskommelsen om att sikta mot fossilfria världsmästerskap 2019 och att det i då så fall skulle vara de första fossilfria världsmästerskapen faktiskt. Och utifrån det så har vi suttit sen då i de här samarbetsgrupperna ihop med tågoperatörer, med bussbolag, med busstillverkare, med biltillverkare, med bränsleleverantörer, med flygbolag, resebyråer och många andra för att se hur kan man ta det liksom så långt det bara är möjligt.
För det var en av knäckfrågorna kan vi säga. Man pratar om fossilfria VM. Var drar man gränsen? Det är ju en naturlig gräns är ju att själva VM-arrangemangen i sig, det som görs på arenorna och kanske matleveranser och maten och allt det där. Men vad gör man då med nästa steg? De som kommer hit, hur långt sträcker sig det fossilfria engagemanget för tillresande besökare? Och kan man dra gränsen kanske då bara i Sverige eller vad händer med busslaster och så från Tyskland och Norge? Och så vi kan väl säga att vi försökte ju sträcka det så långt som det bara var möjligt i form av att kunna erbjuda resepaket och annat som också då innehåller en tydlig koppling till det fossilfria. Då tänkte vi så här att idag skulle vi liksom presentera lite grann hur långt har vi då nått och vilka spännande exempel på hur man kan jobba har vi här i vårt län. Så vi har ett program som ger oss lite smakbitar på detta och vi får väl vara lite flexibla också. Jag ser att vi saknar en föredragshållare som ska komma, så att jag tror att vi börjar direkt med detta. Hur kan man tanka fossilfri diesel i Östersund? Då är det spännande för mig för att hälsa välkommen till Daniel Örenholm från Kollabitorp. Varsågod, välkommen upp. Tack! Daniel Örenholm heter jag, som sagt, från Kollabitorp. Ett svenskt företag som har funnits sedan 2013. Med säte i Norrsundet utanför Gävle. Där vi har en pilotanläggning där vi gör förnybara drivmedel. Jag vill börja med att säga att jag är otroligt imponerad av både regionen och de här två VM:erna som har tagit de här besluten att verkligen ta på sig ledartröjan. Att bli fossilfria. Jag skulle vilja säga att vi finns ju i hela Sverige och den här regionen har nog kommit längst. Vi jobbar med både förnybar diesel, förnybar bensin och förnybart flygbränsle. Mycket av det är på forskning- och utvecklingsstadiet. Men den förnybara dieseln som kallas för HVO känner ni säkert till och den har funnits på marknaden ganska länge. I och med att ni har tagit på den här ledartröjan då, så har ju vi lyckats lösa infrastrukturen för tankanläggningar med förnybart. Så med hjälp av VM:erna och regionen så har vi nu etableringar i Storlien, Duved, Järpen och här i Östersund så är det i Ås och i Torvalla. Sen hela vägen från Stockholm, Mälardalen upp hit så finns det tankanläggningar. Vi har sammanlagt 54 anläggningar, varav 44 är helt publika med förnybar diesel. Och majoriteten är också förberedda för förnybar bensin. Alltså det är flera fack i dem. Ja, det är väl det vi har lyckats åstadkomma här. Sen vi fick vara med på den här resan, på den här hållbarhetsresan. Med vår produkt så har vi också gjort båda evenemangen helt fossilfria. Därför att HVO-diesel är fossilfritt. Det är gjort på vegetabiliska och animaliska fetter. Så vi kommer att lämna en hållbarhetsrapport till båda arrangemangen för att visa vilket klimatavtryck de har gjort med hjälp av oss. Och det som har varit så otroligt imponerande också är att båda VM:erna har fungerat som acceleratorer och inspiratörer till det du nämnde. Övriga sponsorer och volontärer, publik. Det egna arrangemanget kan man ju kontrollera på något sätt med sina inköp. Men det här har resulterat i att vi som ett litet svenskt nytt bolag också har nya samarbetspartner som Audi, BMW, Stanley. Alla övriga sponsorer egentligen som har levererat både persontrafik och godstrafik till VM:erna. Det har resulterat i att en av Sveriges mest framgångsrika destinationsbolag, Skistar, numera köper
enbart fossilfria drivmedel. Och har en väldigt stark ambition att inom en treårsperiod ha bytt ut alla fossila drivmedel. Och det här gynnar ju liksom både destinationsnäringen och turismen och regionen. Man får inte glömma det heller att i den här strategin som ni har satt så lockar ni ju även arbetskraft. För den nya generationens arbetstagare letar efter bolag som vill jobba i hållbara, med hållbarhet, genuint. Så att det är intelligent och smart på väldigt många sätt. Jag tror att min tid är ute om jag får gissa. Vi fick 5 minuter var. Frågor, tar vi det efter? Eller tar vi det direkt? Jag tror vi kör frågor direkt. Frågor direkt? Någon som har några frågor? Allting var kristallklart kanske. Vad är det för vegetabiliska oljor du pratar om? Om vi tittar på den produkten som finns på marknaden idag så är det till största del animaliska fetter. Det är alltså gjort på slaktavfall. Och då är det, den största delen av HVO på svenska marknaden kommer från ett finskt bolag som heter Neste. Och de vegetabiliska oljorna är till liten del PFAD som är en restprodukt från palmoljeindustrin. Är det? Frågar du? Tankställen, är det rent kommersiella eller är det en speciell abonnemang? Frågan var om tankställena var rent kommersiella. Ja, vi är ju ett svenskt bolag som är privatägt och dessutom noterade. Så de är privata och majoriteten av anläggningarna tar Visa Mastercard. Men vi har ju även ett eget tankkort som sagt som är aningen förmånligare att ha till skillnad mot Visa Mastercard. Då. Var det svaret på din fråga? Mm. Ja. Hur ser jag på tillgången på just HVO? Hela EU nu följer ju faktiskt Sverige i ambitionerna att bli så hållbara som möjligt med fossilfria drivmedel. Och jag tror så här, det är vi och faktiskt flera svenska bolag som är har kommit ganska långt i egen produktion med fabriker i Sverige. Så att bara de fabrikerna får möjligheter att byggas och komma igång med inhemsk produktion så tror jag att det kommer lösa sig. Men efterfrågan på global och europeisk nivå i synnerhet växer ju egentligen starkare än vad tillgången är idag. Så att det är ett race, men det är också lite så att vi behöver de politiska förutsättningarna och långsiktighet, för det är inga små investeringar att bygga sådana här fabriker. Det är lite moment 22. Var det svaret på din fråga? Fler frågor? Jimmy? Nej, men du kan nämna den här BMW-flottan. Ja, jag kan nämna både Audi och BMW-flottan. I åren under VM:et där så gick ju majoriteten av deras bilar, de introducerade ju en e-tron. Men majoriteten av bilarna där uppe var ju faktiskt, hade förbränningsmotor och var dieslar och gick på vårt drivmedel. Och där Audi godkände det för de testerna som vi gjorde där uppe. Och likadant här i Östersund, skidskytte-VM, så gör BMW precis samma sak. Och det pågår flera sådana här projekt för att få även privata fordon att bli formellt godkända för att köra på HVO. Fler? Då tackar vi dig. Tack så mycket. Tack. Jag vet ju också att Niklas Karlsson från Åre VM berättade att några veckor innan VM i år så var det ju världscuptävlingar i Kitzbühel. Och då var han där nere på ett seminarium också och berättade att de körde alla pistmaskiner på HVO. Och de trodde inte sina öron. Det var ju rocket science att man överhuvudtaget kunde göra det. Så att det vi gör här som vi tar lite för givet, det är
faktiskt inte lika givet överallt. Hörrni, jag tänkte på det bara för några dagar sedan, att det är ju inte så ofta man ser bussar för persontrafik parkerade på Stortorget. Och tittar man ut så har vi den här fantastiskt spännande bågen här nere i hörnet på Stortorget. Och det är också ett led i detta att kunna ha elbussar som går upp till arenan. Så jag tänkte att vi ska få höra lite mer kring det. Välkomna upp Viktor Bil från Scania. Välkommen! Tack så mycket. Ja, Viktor Pihl heter jag och är produktchef på Scania. Och jag tänkte börja med att prata lite hur Scania ser på hållbarhet i stort, men även på elektrifiering och det som kommer där. Och den som inte vet så sysslar Scania med utveckling, produktion och försäljning av tunga fordon, lastbilar, bussar och olika lösningar kring det. Och Scanias hållbarhetsfokus är väldigt, väldigt starkt i hela bolaget, från den högsta ledningen till alla som jobbar i företaget. Och Scanias syn på hållbarhet rent generellt är att transportuppdragen och behoven runt om i världen, givet att vi är ett väldigt globalt företag, skiljer sig väldigt mycket åt. Så därför kan vi som företag inte bara fokusera på en hållbar lösning som vi tror ska funka lika bra i Östersund som i ett stort bussystem i Ghana till exempel. Så Scanias syn på hållbarhet är baserat på tre huvudpelare, där i allt vi gör, både i våra produktionsled och utvecklingsled, så handlar det om att fokusera på energieffektivitet som en grundpelare i allt vi gör. Sen har vi ett väldigt stort fokus på att ha ett så brett erbjudande som möjligt kopplat till alternativa bränslen och elektrifiering. Och vi har idag marknadens absolut bredaste produktportfölj när det kommer till alternativa drivmedel. Och ytterligare en viktig pelare är att transportera smartare. I bussammanhang jobbar vi väldigt mycket med stora busssystem som är likt ett spårvagns- eller tågsystem, men med bussar som är väldigt kostnadseffektivt. Så kombinera de här tre pelarna, energieffektivitet, byta till alternativa drivmedel och elektrifiering samt transportera smartare. Kombinationer utav det är det som skapar hållbarhet, och det är någonting man kan göra redan här och nu. Men om vi fokuserar lite på det vi gör just i Östersund och med våra elbussar, så de tre elbussarna som har använts och kört besökare under skidskytte-VM har varit i drift ungefär ett år i Östersund i vanlig trafik. Och det är de tre första elbussarna som Scania har i hela världen faktiskt. Och det är väldigt kul att det projektet har gått så bra och har blivit väl mottaget både av passagerare och att den tekniska lösningen har varit så robust. Så att vi ser fram emot att lansera och släppa ut och börja sälja våra elbussar i större skala. Och det jag också kan nämna är ju en väldigt viktig del med elbussarna. Vi pratade mycket om att det ska vara fossilfritt. När vi kommer till el så är det även fritt från lokala emissioner. Och det är ju någonting som har drivit elbussutvecklingen runt om i världen, att den lokala närmiljön är
i många större städer runt om i världen är så pass dålig så att elfordon är egentligen det enda sättet att rena den lokala miljön. Och här uppe när vi har så, som vi nämnde tidigare, en sån stor andel förnyelsebar och grön el, så passar det verkligen bra att köra elbussarna på grön el, får en väldigt bra miljöpåverkan. Det var egentligen det jag hade att säga. Några frågor? Inga frågor? Ja, där kommer jag. Jag kan passa på då. Men ja. Är det fler städer i Sverige som har gått över till elbussar sedan det började här? Det är det, inte med Scania-bussar, men med andra tillverkare. Det kommer på väldigt bred front. Många städer investerar i elbussar. Både för att lära sig om det, förbättra närmiljön mycket, både med utsläppen och även med ljud och buller. Givet att de är mycket tystare, både för omgivningen och även för resenärerna, kan locka fler passagerare till kollektivtrafiken, vilket i sin tur har en väldigt, det kanske absolut viktigaste. Vi brukar fokusera mycket på det tillsammans med våra kunder, att det viktigaste för miljösynpunkt är när folk börjar ställa bilen. Och sen är det med förnyelsebara bränslen eller elektrifiering, så är det väldigt, väldigt bra. Det är frågor. Ja. Då tackar vi dig. Då ska vi se, de ska ju laddas också, de här bussarna, och det är ju lite spännande hur det går till så där i farten. Men vi ska ha från ABB, Henrik Holmer, varsågod, välkommen upp. Hej, mitt namn är Henrik Holmer, jag jobbar på ABB och har jobbat i 4 år med laddinfrastruktur. Hållbarhet för ABB är ju ett ledord. Och det här att kunna få med och påverka någonting som går så fort, som att elektrifiera för vanliga privatbilar, bussar, distribution, entreprenadmaskiner, gruvtruckar. Det går dubbelt så fort, måste jag säga, om vi jämför när vi fick våra smartphones. Det händer här och nu. Någonting som är väldigt viktigt när man bygger upp infrastruktur, om det må vara för personbilar eller bussar eller distribution, är vem som äger infrastrukturen. Här i Östersund är ju ett lysande exempel där man har en stad som går in och vill äga infrastrukturen. Det skulle kunna vara ett Jämtkraft också. Vi tror städer eller energibolag är de som ska äga infrastruktur när man bygger den. Givetvis när det är personbilar så skulle det kunna vara operatörer. Ni känner säkert till en del av de här operatörerna. Det kan vara Vattenfall, E.ON, Clever, Fortum. De är ju stora nätägare förutom Clever som är helt oberoende, som bara har det som försörjningsmedel att kunna förse bilar med laddning. Nere på Stortorget har vi en lösning som vi kallar idag pantograf ner. Det går även under namnet Upcharge. Det är myntat utav Volvo. Det viktiga med den här pantograflösningen är att standarden är öppen. Vi vill inte ha standarder inom ABB som låser in operatörerna, städerna eller nätägarna, att man måste följa precis deras standard. Lite så att Tesla har gjort, men first to market, då måste man ha en egen standard. För det tar så lång tid att få till en standard. Idag följer vi en öppen standard som går under namnet Upcharge. Scania har adaptat det, likväl Volvo. Jag kunde räkna upp många, många mer OEM-er, buss-OEM-er som kör på det här. Och vi tror
att det är framtiden att ladda på flera platser i en stad, inte bara i depåerna. Vi kommer få så stora effekter i våra depåer, vilket gör att det kommer bli problem med att få elförsörjning. Nu tror inte vi att det är det stora problemet i Sverige. Vi har mycket el och god tillgång till el. Det gäller kanske att bara välja platserna var man ska ladda de här fordonen. Det är inte bara så att vi kommer att ha laddplatser och se efter de stora vägarna. Jag tror i framtiden kommer vi även att se någon form av batterilager. Vilket gör att man inte behöver ha så stora effekter eller effektuttag utifrån nätet. Utan istället har man ett batterilager som man tar piken. Man tar den högsta belastningen när bilar kommer. Vi ser framtiden man kommer köra long haul eller stora lastbilar, långa distanser. Där man måste få effekter på upp till 2,2, 2,5, 5 megawatt när man ska ladda. Det kommer också göra det möjligt för bussåkarna att ta fram bussar som kan köra ifrån Östersund till Trondheim. Trondheim kommer få samma lösning som Östersund har här under våren med upcharge-lösningar. Varför skulle man inte kunna åka buss ifrån Östersund till Trondheim? Man kanske skulle behöva ha en laddare mitt på vägen. Vi inom ABB tror att framtiden idag är konduktiv laddning. Med kabel eller strömavtagare, en fysisk kontakt. Framtiden kanske kommer visa att det är induktion, men just nu så är det med kabel och någon form av strömavtagare. Det måste vara öppna standarder för att det här ska fungera. Vi kan inte jobba som mobiltelefonerna, att det har varit alla tillverkare av telefoner har sin egen standard. Vi måste hitta en gemensam standard. Ni som följer lite det här ser ju att även Tesla nu börjar adapta CCS-standarden. Det innebär att alla nya Model 3 som kommer nu, de har inte Teslas egna standarder, utan de har valt att följa den standard som man har satt i Europa. Det kommer få jättestort genomslagskraft. Alla bilar från 2020 som importeras till Europa blir tvingade att ha den här standarden. Det här händer här och nu och jag måste... Fantastiskt evenemang ni har uppe. Fantastiskt jobb som Östersunds kommun har gjort och våga. En kall miljö funkar jättebra här uppe. En stor eloge till er. Fantastiskt att få vara del i det här. Svar på Jims fråga om det finns fler som kör elbuss. Ja, massor. Det kommer installation i Skellefteå här under våren. Det finns installationer i Norrtälje, det finns i Stockholm, Värnamo, Jönköping, Landskrona, Växjö, Malmö. I Göteborg går det i bräschen. Göteborg har upphandlingar på mer än 1200 fordon. De säger att 20% av det ska vara elektriska bussar. Bussplan Stockholm har också satt ett mål. Nu får jag nästan fråga Viktor. Ja. Vad sa de på Bussplan Stockholm? Var det 70% av bussarna som fram till något årtal skulle vara elektriska? Jag bommade den siffran. 70, det var ju betydligt, det var lite längre. Men redan 30% av innerstadsbussarna till nästa upphandling. Alltså om det är 2021 eller 2023 beroende på om man använder optionsår eller inte. Och sen tror jag var 70% till 2030. Så det hände väldigt, väldigt mycket på det här. Sen även de tunga transporterna, vi tittar på dem också. Distribution, innerstäderna vill inte ha fossildrivna distributionslastbilar. Städerna förtätas. Man vill komma in med leveranserna tidigare på månaderna. För att kunna göra det så måste man köra någonting som är mindre bullrigt. Och då är elektriska fordon att föredra. Man vill bygga och förtäta för att vi ska bo i städerna. Även då vill man börja mycket tidigare. För det går så fort att bygga idag. Man hinner inte med på de passen man har när man bygger idag. Så man måste börja tidigare på månaderna. Innan 6 och efter 4-5 med fordon då. Gräva, plocka ut material och schakt. Och även där ser vi mycket, mycket produkter som är elektrifierade. Gruvor. Ja, finns väl inte så många gruvor här uppe.
Men i Sverige finns det gruvor. Att gå ifrån icke-elektrifierade fordon till elektrifierade så kan man bespara gruvornas kostnader på ventilation enormt mycket. Det går jättefort i gruvindustrin också. Nu har jag varit över min tid. Tack så mycket! De bussarna som går på den här linjen upp till skidstadion, de har ju sällan förbrukat all energi i batterierna. När de kommer ner här nere så är det 50-60%. De står 3-5 minuter och de har 90-100%. Vi säger en linjetrafik så är det en laddning mellan 3-6 minuter. Beroende på hur stora batterierna är i fordonen. Då har jag ju se någon minut på Formel E från Hongkong. Jag vet inte om det var någon som såg det, men det är ju Formel E fast för elbilar. Det lät ju som en gammeldags bilbana när man kör på en liten. Nu ska vi inte prata Formel E. Ja, det kanske vi gör fast på ett annat sätt. Tågtransporter. Ska ju också vara klimatsmarta. Kim Ekman från Tågkompaniet. Välkommen. Ja, hej. Kim Ekman heter jag. Gruppchef Tågkompaniet. En av våra enheter i runt om i Sverige. I Ånge faktiskt. Jag börjar flika in på förekommande talare här. Jag skulle hellre säga att ni tar tåget från Östersund till Solien. Men som sagt, det kom från Tågkompaniet. Vi kör ju lite olika trafiker runt om här i Sverige. Vi är ju nu helägda av NSB, som är norska stadsbanor. Norges motsvarighet till Sira. Vi kör krösetåg i södra Sverige. Vi har även Värmlandstrafik. Vi har X-trafik i Gävleborgs län och Norrtåg. Vi är drygt 500 anställda från egentligen Hässleholm till Kiruna. Norrtåg som är några som många av som bor i regionen känner till, några större affärer där vi trafikerar egentligen från Storlien, Sundsvall, Umeå och ända upp till Kiruna. Mittlinjen som går här från Sundsvall via Östersund till Storlien med bilstopp på vägen och med anslutning mot Norge, en av våra viktigaste linjer. Här kör vi 9 dubbelturer per dag i veckan. Vi transporterar ungefär 400 000 resenärer per år. Inför VM så har vi då i tillägg till våra ordinarie turer valt att sätta in extra tåg då, i form av abonnerade tåg från Sundsvall till Östersund. Med så kallade, eller som vi har kallat för VM-tågpaket. Vi är väldigt nöjda med det utvecklas. Vi har nu inför stafetterna på lördag över 300 bokade. Och då har vi fått satt koppla ihop 2 fordon som vi kallar multning. Då, så att 2 av de motordrivna fordon som vi kör och koppla ihop. Vad ska jag säga mer? Ja, men vi är otroligt kul att få komma hit. Vi ser fram emot att få vara med på liknande event i framtiden. 2020 så ska vi i området anordna skitour. Östersund, Åre, Trondheim. Vår plan är också att vara en del av det. Och förhoppningsvis köra några extra insatta tåg då, som har varit möjlighet. Det var väl det jag hade att komma med egentligen. Några frågor som... Ja. Visst är det de aktiva som ska åka med tåget också? Vem som helst får boka det tåget. Du lägger ut det på Skidförbundets hemsida. Då. Sen så har jag inte någon större koll på vilka som har bokat. Men det var nästa år? Ja. Till 2020? Ja.
Ja, bland annat, säger den. Fler frågor? Ja. Du nämnde kommande här, men har det varit några extra insatser? Ja, precis. Vi hade två extra tåg nu i helgen också som vi har kört. Då. Inte lika mycket bokat på dem, men i lördagen hade vi runt 50 bokade och igår hade vi 80 bokade. Ligger i linje med vad hade hoppats på? Ett av fordon så kan vi ju boka 150 platser. Sen så har vi ju lika många stående då. Men det är helt klart att vi skulle kunna marknadsföra på ett annat sätt. Vi har marknadsfört det som sagt via skytthemsidan, den officiella hemsidan för VM. Skulle också kunna marknadsföra lite bättre via våra kanaler. Då. Absolut. Rent generellt kring tågtrafiken, det kanske bara är jag, men jag kan uppleva det som hyfsat komplext när vi ska åka tåg, framförallt när vi ska åka tåg i olika länder rent från ett bokningsperspektiv och liksom att ja, du måste boka en biljett på Deutsche Bahn och en på SJ eller vad det nu kan vara. Vet du om det görs några liksom sådana satsningar för att göra det lättare? Framförallt om man jämför med flyget där det är väldigt användarvänligt i bokningsskedet. Ja precis, jag håller med dig. Det är väldigt komplext. Om du ska ut och resa i Europa till exempel, då blir det ju boka via olika sajter. Sen så finns det ju olika biljetttyper. För de som är ute och tågluffa så har man ju olika biljetter, till exempel Interrail och Eurail, där man kan åka på en biljett. Men som sagt, vi som företag har inte gjort några satsningar där, utan vi fortfarande använder oss av SJs bokningssida. Det var ett samarbete. Men inte något från vår sida. Fler frågor? Tack så mycket. Jaha, och det är inte bara resor som ska vara klimatsmarta, utan det är också ytor som ska värmas upp. Och vi har ju fördelen av att ha klimatsmart värme också, och jämtkraft var ju nämnt där tidigare, så att då ska vi få lyssna på Ulf Lindqvist från Jämtkraft. Varsågod, välkommen. Precis. Ja, från Jämtkraft. De flesta känner ju till Jämtkraft. Vi är ett kommunalt energiföretag. Ägs av tre kommuner. Åre, Krokom och Östersunds kommuner. Och när det är två så stora VM-arrangemang inom våra ägarkommuner så är det självklart att vi ska bidra med så mycket vi kan för att de ska bli hållbara. Och jag tror alla här kan inse, finns det ingen el så är det svårt. Så det är oerhört viktigt att vi kan ha fungerande el i båda benen. Och därför har vi planerat mycket. Vi har pratat mycket med Patriks gäng här också på skidskyttet, så att vi ska verkligen se till att förbereda så att det inte blir några strömavbrott. Den andra biten då är också värmesidan. Och uppe i Åre nu i VM så var det första gången som vi värmde upp de tillfälliga tälten med fjärrvärme. Det har vi gjort här i Östersund däremot under lång, lång tid. Och här i Östersund så har vi en lång tid tillsammans med skidskyttet. Ända tillbaka till 2002 kan jag börja så byggde vi ett kraftvärmeverk i Lundvik. Innan dess så hade vi ett fjärrvärmeverk där vi gjorde fjärrvärme. Men nu fick vi även ett kraftvärme där vi gjorde el också. Och när man ska göra fjärrvärme och el så är det bra att ha en stor termos som man kan laborera med värmeenergin. Och då kom då idén till att göra ackumulatorn som nu är Arktura. Och den planerade vi att den skulle vara i Lundvik nära produktionsanläggningen. Men den behöver ha en viss höjd för att kunna få ett visst tryck. För att klara av att pumpa ut all värme i systemet. Och då såg vi att kan vi få bygga den uppe i Ösko istället, så kan vi bygga en mindre anläggning. Alltså en lägre anläggning och däremot billigare anläggning. Så då kryddade vi lite extra, så att det vi tjänar på att bygga den där, det kan vi lägga på runt omkring aktiviteter, restaurang, utsmyckning. Och vi fick också med tillsammans med Östersunds kommun ett stort EU-projekt som möjliggjorde att vi kunde bygga skidskytteanläggningen där. Så vi var med redan då och bidrog till
i skidskyttet. Sen som sagt har vi värmt upp tältet under lång tid, ända sedan skidskyttet VM 2008. Varje år så har vi värmt upp tältet med fjärrvärme. Men skidskyttet har ju utvecklats och tills i år så var det ytterligare ett tält. Så då har vi gjort ett ytterligare en anslutningspunkt i ett tält bredvid Artura där uppe på kvarteringen. Så det värms även upp i år med fjärrvärme. Sen måste vi fortsätta utvecklas för att vara hållbara jämfört också. Så vi börjar titta nu på att de saker som vi själva inte producerar själva men som vi köper in, att även det ska vara hållbart. Och vi eldar ju väldigt mycket skogsrester. Vi är så mycket varje år så att det är 10 000 lastbilar som kommer till oss. Och alla de transporterna hade sedan några år tillbaka varit helt fossila. Nu sedan några år tillbaka har vi börjat ställa krav så att vi bland annat köper om HVO från Daniel här borta. Och i alla våra upphandlingar som år framöver så kommer vi ställa tuffare och tuffare krav. Så vi ser inom en några 3-4-årsperiod kommer det vara helt fossilfritt här på den sidan. Vi tittar ju även på andra saker, flygtransporten. Vi har i vår resepolis som vi ska åka tåg. Det fungerar väldigt bra att ta nattåget här från till Stockholm. Men vi flyger också. Och vi har nu köpt 100 ton förnybart flygbränsle levererat hit till Östersunds flygplats. Och 20 tonnen använder vi jämtkraft själva under ett helt år. Och så har vi också sålt resten till andra företag och organisationer som också vill bli hållbara på den sidan. Och avslutningsvis kan jag säga att vi tittar även vi själva på går att utveckla så att det går att producera både värme, el och till och med flygbränsle. Så vi har lämnat in en ansökan nu för att få bidrag för att studera. Är det möjligt att göra ytterligare steg ut i Lundvik? Det var kortfattat några saker som vi jobbar med på Jämtkraft. Spännande. Frågor? Uppfattar du rätt om 80 tonerna är sålda alltså? Nej, du kan köpa dem. Nej, vi kommer att ha lite mer, vi kommer att ha presskonferens tror jag nästa vecka om att berätta lite mer om det. Ja, men då fattar jag. Eller att sprida på gräsen här då. Fler frågor? Ja. Tack så mycket Ulf. Då tänkte jag att vi ska få lyssna på VM-generalen själv och berätta lite mer. Vi har fått en del axplock av sånt som har gjorts. Men Patrik Jämteborg, hur ni tänker och tänkte från början. Välkommen fram. Hej. Det blir lite sammanfattning det här då, för att många av er har ju så föredömligt vittnat om vad ni gör tillsammans med oss. Och det har ju varit ett ledord från början. Hållbarhet är ju för oss som jobbar med skidskytt delat in i fyra stycken avdelningar där det vi fokuserar på idag är ju miljöavsnittet. För oss är det också social hållbarhet, ekonomisk och etisk. Att vi tar kloka och rätt beslut. Ofta sitter det här ihop hela tiden. Det har vi fått erfarit genom den här resan som vi har tänkt till. Från det att vi fick VM:et och vi kampanjade för att få hem VM:et till Östersund 2019. Vi hade redan i det löfte som vi gav skidskyttevärlden 2014 att vi ville vara hållbara. Vi såg det som ett framgångskoncept för att vinna hem ett VM. Vad är det som är unikt med Östersund kontra våra konkurrenter i skidskyttevärlden? Vad finns det för anledning till att skidskyttemedlemmarna i internationella skidskytteunionen ska rösta på Östersund? Varför ska man vilja åka till Östersund? Vart ligger det? Hur tar man sig dit? Vilka bor där? När man istället kan välja Alperna. Och ni vet Prosciutto, Prosecco, Violino, Ferrari, Musica.
Det är ju fantastiskt att vara där. Då måste vi lyfta fram andra fördelar, så tänkte vi. För alla kan göra en tävling. Alla de som är på världscupcirkusen idag är jätteduktiga på att göra tävlingar. Och det är vi också. Så att göra själva tävlingen VM, det är ju en utmaning, men det är inte särskilt svårt för det finns ett regelverk. Men vad är det då som gör att man ska rösta på Östersund? Ja, dels social hållbarhet tänkte vi. Alla medlemsnationer i skidskyttevärlden ska få känna att man är välkommen till Östersund. Förra veckan, kan jag ju säga idag, även fast dagarna går ihop, så hade vi ett ungdomsseminarium som vi kallade för Future Stars-seminariet. Vi bjöd in alla medlemsnationer i IBU till en ungdomstävling där de var runt 15 år, där de tävlade förra tisdagen. Så var de här hela veckan. Det började på måndag med middag på residenset naturligtvis. Det var lasagne och mellanmjölk. Och sen hade vi dagar vi pratade om sportsmanship, antidoping. Hur blir man en bättre idrottare? Hur är man en god ledare? Hur är man en god förebild? Och hur ska vi integrera med varandra i skidskyttefamiljen? Det lovade vi när vi fick hem VM. Att vi ska bygga en större skidskyttevärld. Där alla medlemsnationer, inte bara de som är med och tävlar, ska ha en ursäkt att åka till Östersund. Så vi har faktiskt haft 5 extra nationer i Östersund än vad ni ser med flaggorna som viftar nu på Mälarplatsen. Bland annat så har Georgien varit med och tävlat i Östersund för första gången. När det gällde hållbarheten miljömässigt, ja men då hade vi ju våra kompisar på Jämtkraft med oss, där vi kunde säga det att alla våra tillfälliga byggnationer på arenan ska drivas med förnyelsebar kraft, fjärrvärme. Vilket vi i princip har lyckats med. Vi har fått skjuta in lite el och kanske ska erkännas lite dieselvärme för det har varit smällkallt på sina ställen. Men det är bara att erkänna det. Vi är inte perfekt överallt. Men där det går så gör vi det. Vi sa också att all energi på arenan ska komma från förnyelsebara källor. Och det har vi lyckats med. Nästan faktiskt. Vi vill ju att även den ström som ska gå i tv-området ska vara förnyelsebar. Här märker man att tv-världen inte riktigt hänger med oss i Jämtland. Och den, ska vi säga, stabilitet som vi har i elnätet här. Tittar man på de officiella rapporterna som Jämtkraft har på driftsavbrott så är det 0,00002283% möjlighet, visste du det? Per år. Att strömmen går ner. Dessutom har vi ett litet batteri och dessutom går ju kablarna i de halvmeter ner i backen. Det tror man inte på att det funkar. Så ni ser när ni går upp till arenan nu att vi har tvingats till att ha dieselgeneratorer. Därför att det är det man är van vid. Vi hamnar i det läget att inte vi lyckades övervinna den fighten när de väl kom på plats. Där har vi sagt att vi gräver ner stridsyxan nu, så gör vi ett VM. Så pratar vi om det här sen, för det här är inte okej. Inte när man gör ett modernt skidskytte-VM. För det finns en anledning till att vi tänker så här. Vi vill finnas för all framtid. För bara 2 veckor sedan, då var det 8, 9, 10 grader varmt dygnet runt. Det var inte kul att förbereda sig för ett skidskytte-VM. Det är inte normalt någonstans. Mina kollegor i Tyskland hade 20 grader varmt dygnet runt. I februari. Vintrarna är lynniga. Så för oss handlar hela det här tänket om ekonomi. För har vi ingen snö och tänker på miljön, då är skidskyttesporten borta inom 10 år. Så för oss är samarbeten som jag fått höra talas om här idag, det är livsviktigt för oss. Och det är därför som vi vill vara en förebild för de andra arrangörerna. Att man kan faktiskt tänka annorlunda. Man kan vrida om det mentala låset. Och man kan ifrågasätta kontrakt som är skrivna på samma sätt i 10-15 år. De måste förnyas. Det vill vi lämna från oss. Därför är det här viktigt. Fråga. Oui. Rör det något intresse för gästerna? Alltså en del saker ser man ju och vi ser för att vi vet om det. Men alltså den marknadsföring och så som har självmärkts, de tycker det är intressant.
Ja, vi märker lite grann, om gästerna märker det. Ja, jag hoppas att de märker att, det är, att de åker i en elbuss. Att vi har tänkt att tåget är vår primära transportsätt för att ta sig till Östersund. Jag hoppas att de märker att de bästa parkeringarna på stadion, det är de här cykelställen som han har sett till att vi har fått dit. Bara så att man liksom visar tanken att den som är mest klimatsmart, han ska ha bästa parkeringen. Vi märker lite grann i vår merchandise där vi säljer souvenirer. De vrider och vänder och letar efter de här kvalitetsstämplarna. Och vi har ju sagt till de som ska vara på stadion att ni ska ha en hållbarhetsplan, en hållbarhetspolicy att kunna visa upp. Så vi märker det. Man märker att de frågar efter ursprunget på maten. Var kommer det här ifrån? Och de matidkare som är på arenan har ju varit väldigt stolta över att kunna berätta att vi är glada att vi fick det här avtalet för 2 år sedan. För då kunde vi göra upphandlingar med potatispelle och gris i knoen och allt vad man äter. För det är viktigt. Och det skapar ju också den sociala hållbarheten och stoltheten. Att vi kan visa vad vi har här egentligen. Så det märks. Ja, ni var ett muntert gäng. Jag kan ju bara säga, som har stått ner i den här bussladdaren. Ja, just det. Er kund då, som är publiken. Ja. De utländska är ju... tycker det är fantastiskt. Ja. Jag kan inte säga att Frankrike är så mycket större. Ja, det är större än Sverige och mer folk. Men varför kan vi inte göra det i Frankrike? Det gör de. Jag säger, det är enormt intresse med att se den här röda pantografen åka ner. Och de är tålmodiga och väntar de här 3 minuterna det tar för att ladda. Så att de tar nog med sig där hem och kommer att kick ass, hoppas ju jag då. Och det är det som är viktigt. Vad är det man ska berätta om när man kommer hem från den här upplevelsen? Jo, i Östersund fick vi vara med om. De hade gjort så här och så där och så där. Och vi vet ju det, att vi kommer ju aldrig bli störst publikmässigt sett. Men vi kan alltid vara bäst. Det kan vi vara i Sverige. Sverige kan alltid vara bäst. Men numerärt kanske inte störst. Men vad spelar det för roll? Vi kan ju vara en förebild. Ja! Jag frågar om det då. Ja. Hur har det varit med publik hittills? Ja, men det har varit bra. Vi hade nog 9 500 igår. Så att intresset är stort. Det hjälper till att damerna är där framme och brottas lite grann med de största. Och det säljs på bra. Vi har upp mot 17 000 i förköp till lördag den 16. Så då vill det nog till att laddstationer och allting funkar. För då kommer vi ha människor i omlopp här, kan jag säga. Så det har varit bra. Och jag tycker det är kul också att höra att det är mycket liv här på stan. Jag tror den bästa rubriken på flera år är att Lillängen har flyttat ner till citykärnan. Den var intressant. Men vi pratar om stadsutveckling. Vad är det som ska locka oss till en stadskärna framöver? Vad är det för attraktioner? Det där är en jätteviktig fråga. Mm. Ja. Jag har en fråga. Händer det någonting speciellt för er på fredag? För då är det 15 mars Global Climate Strike. Ska ni vara med och demonstrera? Okej. Okay. Vet du vem det är? Nej, jag vet inte vad det är för något. Nej, okej. Okay. Ja. Ni får kolla på Facebook. Okay. Ja. Jag ska skaffa ett konto. Ja. Nej. Ja. Får bara komplettera med en sak till det du säger, Patrik, som är jättespännande. Vi säger så här, skidskytten är en aktör i stan i Jämtland. Så vi har miljöutbildat, vi har över 1000 funktionärer. Ambitionen att alla dessa ska få minst 2 timmars miljöutbildning. Och målet var att 80% av de här du ska nå det. Om vi når ända dit vet jag inte, men det här är en jätteviktig del. Så att alla är bärare av varför det är viktigt. Så att när de går på jobbet i familjen hemma kan de berätta och ha lärt sig någonting. Det är en viktig del i det. Mm. Kan jag säga det då? Koppla på det lite grann. Det var en diskussion i början av det här arbetet om vi skulle miljöcertifiera vårt evenemang. Många stora världsmästerskap och EM, de gör ju det. ISO-certifiera. Vi valde att inte göra det. Av den primära anledningen att jag tror inte att någon av er hemma här har ett certifikat att ni har certifierat ert hem. Sitter det något sånt diplom på väggen innanför dörren hos er? Nej. Men jag lovar att ni komposterar ändå. Ni slänger färgat glas där färgat glas ska vara, ni slänger ofärgat glas, ni slänger wellpapp här och där.
Alltså det ska inte vara svårare än att man gör precis som man gör hemma. Så har vi tänkt. Så då har vi inte lagt pengar på konsulttid där, utan vi har lagt pengarna på action istället. Och som Ulf säger, engagerat våra funktionärer istället. Så har vi gjort. Och om det är bra eller dåligt, det kan man också diskutera. Men så valde vi. För att också visa en mindre arrangör som inte har de förutsättningar som vi har rent ekonomiskt att kanske göra det. Att det går ju faktiskt ändå. Man behöver inte certifikat, det gäller bara att tänka rätt från början. Två frågor. Dels bland de aktiva, finns det några adresser för de här frågorna bland dem? Bland de svenska åkare till exempel. Och sen de högsta, vad heter det, IBU-pamparna. Mm. Hur ser intresset ut från dem för den här satsningen som gjorts? På fråga A svarar jag ja. På fråga B så tror jag vi kommer få höra det på torsdag då vi har en konferens här igen tillsammans med vår välgörenhetsorganisation som heter We Don't Have Time. Jag har ju letat och jag har frågat IBUs president Olle Dahlin, vart står ordet sustainability i IBU Rules? Ingenstans. Det är därför jag säger, de är inte van att man kan ha avbrottsfri ström från en trovärdig partner som är lokal på orten. Så de har en resa att göra. Skidskyttesporten har en resa att göra och då tror jag att Östersund blir ett före och efter för skidskyttesporten. Och att man kanske måste ha en sustainability manager eller någonting sånt där i den organisationen. IOC har ju kommit längre. Men nej, det finns inte. Ja, fler frågor? Japp. Här oljan till TV-bolagen, körs den hela tiden eller bara vid avbrottet? Nej, den körs hela tiden. Okay. Ja, oja. Oj, oj. Tre skorstenar. Tyvärr. Det går inte heller på. Nej, det går på någon annan som jag inte vet vad det är. Ja, jag har varit upprörd över det där. Fler funderingar? Det är bara att resa på. Ja. En publikfråga. Når ni ert mål, antar åskådare, besökare? Ja, vi har en vision på 120 000 besök. Jag tror inte att vi fixar det. Om jag ska vara riktigt ärlig. Sen beror det på hur man räknar besök. Vi har ju valt att kommunicera besökssiffran på tävlingarna och det är den som jag kan svara för. Sen om jag ska lägga på de som besöker Medal Plaza och invigningen och stadsfesten att det också tillhör VM-evenemanget, då har vi redan nått målet. Faktiskt, för så mycket folk är i området. Men det är samma person som går på olika ställen, det är så man räknar lite grann också. Men låt oss återkomma till det och vi kommer att efter vårt VM när vi vet att summera alla olika områden. För det är bättre till nästa gång att vi vet att tävlingarna besöktes av så här många de här dagarna. Invigningen besöktes av 10 000, det vet jag ungefär. Och sen att medaljceremonierna har dragit si och så många och det är beroende på vilken nation som vinner. Naturligtvis, igår var det jättebra med norrmän där igen. Tyvärr. Nej då. Det är kul. Ja. Utvärdering sen efter, kommer ni att göra den i alla hållbarhetsaspekter som ni jobbar med, eller hur tänker ni? Ja, vi har en partner som heter SBCert som gör en revision, kan man säga, miljöhållbarhetsrevision hos oss efter. Så det kommer vi att göra och vi kommer att få rapporter ifrån hur mycket mat och vad är de heter, Ulf, de här cloud, carbon cloud, va? Hur mycket vi släpper ut där och sådana där saker. Och hur många mil vi har kört med bussarna och sådär. Så vi gör det på massa olika sätt. Ja. Mm. Bra. Tack, Patrik. Ja. Bra. Vi kommer också göra en gemensam utvärdering med båda VM:en och hela det arbetet som har gjorts inför någon gång i maj. Ska vi återkomma till. Patrik nämnde före och efter Östersund och det har ju också varit en viktig del i hela arbetet att inte bara göra avtryck under tävlingarna utan bygga upp något som också blir bestående. Men hur Östersunds kommun tänker och reflekterar ska vi få höra nu. Kommunstyrelsens ordförande Bosse Svensson. Ja, god morgon.
eller något. Måndagmorgon är inte min favoritstund här i världen, men det här var en ganska bra kickstart på veckan kan man ju lugnt säga. Jag har ju fått åka på en räkmacka kan man säga, som nyvald kommunstyrelseordförande, för jag har inte skrivit på det här snygga pappret och jag har bara fått stå här och ta emot och tycka att allting är bra och samma med inviga VM. Då var jag i opposition när man satte igång och sökte detta, så det har varit en fantastisk vecka som varit hittills för mig. Det här är kanske något av det intressantaste som finns mitt i evenemanget. Evenemanget i sig naturligtvis bra. För det finns ju inget partiskiljande i den här ambitionen att skapa en fossiloberoende kommun till 2030 eller ett län, eller att vara med i klimatrådet, eller att vara med i ett länsklimatsamarbete, eller att ha en klimatstrategi för kommunen och att successivt jobba in den i den mål- och styrkedja man har. Det är som man säger, lite grann som Patrik var inne på, det är commodity. Alltså är man en modern och framåtsyftande och visionär stad och kommun, så är detta självklarheter. Har man inflyttning, har man en friluftsprofil, har man ett varumärke som man tror kommer att bära för fortsatt utveckling och fortsatt tillväxt, då är det här med social hållbarhet, med ekologisk hållbarhet, det är självklarheter när man bottnar sin tillväxt i det. Så det finns inget partiskiljande här i det här, och jag är tacksam över att vi bara får ta det vidare. En del i vår tillväxtstrategi i Östersunds kommun, det är ju stora evenemang. Och om man ska, då är det ju rätt intressant att fundera över varför ska det vara en del och hur ska man kunna veckla ut det till någonting som är bra för kommunen, för staden. För att det kan aldrig vara ett mål i sig att vi ska ha en tävling till eller ett VM till. Det måste finnas något mer i det, och det var någon här, jag minns inte vem det var som sa det, men jag tror det var ABB som nämnde det här ordet med accelerator. Att man kan vara accelerator eller katalysator i processen i de här stora evenemangen. Så ser ju vi på det här med att bygga varumärket runt att vara en stor evenemangsaktör. Men vi ser också poängen med att de här evenemangen har en profil och en karaktär som är överensstämmande med staden och som kan bygga utveckling för oss på flera ledder. Hållbarhet är ju verkligen en sån sak. Därför är det här arbetet som vi gjort runt VM-evenemangen som vi kan och som vi ska spinna vidare på. Därför att som kommun så kan man jobba, man kan jobba inom sina kompetenser. Vi har ju så att säga planmonopol, ett samhällsplaneringsmonopol, och det är ganska självklart hur man ska arbeta där. Men sen finns det ju en väldigt stor roll som processstartare, som opinionsbildare för att driva utvecklingen för att komma till det här målet 2030. Då är ju det här som vi nyss har lyssnat på, det är ju en klockren beskrivning av vad gör man med ett stort evenemang för att få det till en större del i strategin och visionen för kommunen på sikt. Det här, det kan liksom inte bli tydligare. Vi hade ett möte här i förra veckan om hur vi ska bygga vidare på det här med World Cup Regions. Och då var vi alla överens om det. Ska vi bygga vidare på evenemangen så måste det innehålla strategiska delar. Och det man pratar om, det är social hållbarhet, det är ekologisk hållbarhet och för att kunna gå vidare då. Och mångfald såklart. Därför att det är ju liksom hörnpelare i modern samhällssyn. Därför så också när nu Göran och jag knallar runt på de här mötena på det ni nyss pratade om, hur mottaglig är man på internationell nivå för det här? Då är det liksom diversity och sustainability. Det är det vi predikar. Det kommer jag att prata om ikväll väldigt tydligt när vi har banketten och bjuder in en massa gäster för att peka ut vilka riktningar vi står för. Och det måste också påverka och ska påverka hur vi arbetar med evenemang framöver. Klimatfrågan kommer att bli viktig. Klimatrådet kommer att bli viktig. Och nu tänkte jag på en sak här. Scania och Tågkompaniet och ABB diskuterade hur vi ska hantera det här med Trondheim. Folk tävlar om hur vi ska göra det. Vem får norrmännen att elektrifiera sin sida? För fixar de inte det så blir det lite lurigt att få en ABB sätta upp någonting så ni kan åka. Men ni har till februari 2020 på er. 2021 så har vi Special Olympics här. Det är också, det är
världens näst största vintersportevenemang. Det är en arena för att starta opinionsbildning kring mångfald och kring social hållbarhet och kring klimatsmarthet, såklart. Då. Så det finns gott om tillfällen för oss att mötas och fortsätta jobba tillsammans. Tills dess så kommer vi att jobba i den här grupperingen. Vi kommer att jobba med de här överenskommelserna, vi kommer att jobba med klimatrådet och vi kommer att jobba för fortsatta mål. Jag tycker ni har gjort ett fantastiskt arbete. Arrangörerna, alla som har gjort sina insatser, det är sånt som vi kan bygga vidare på. Så tusen tack för det och tack för att vi får vara med på den resan. Tack! Solklart. Uppenbart. Stort tack Bosse. Hörrni, vad bra. Det var lite smakbitar av arbetet med hållbara VM. Några är väl kvar och minna och kan svara på frågor även efteråt. Men annars så är vi färdiga här. Det kanske finns lite mer kaffe. Ja, vet jag. Om man vill det. Stort tack för att ni ville komma. Och annars är det bara ut i spåret, höll jag på att säga. Men ut på stan. Tack ska ni ha.